Men man måste beröra först för att öppna hjärnan. Och om du öppnar hjärtat, då är man redo att ta emot information. Och om man som lär riktar informationen till hjärnan först, det är inte säkert man får eleverna med sig. Så det är frågan om, okej, hur öppnar man hjärtat? Hur fångar man hjärtat? Hur berör man? Och när man är berörd och känner sig delaktig, det här berör mig, det här är någonting för mig, då är man beredd att ta emot information på ett annat sätt.